något mer? Vad gärna. Tyckte det gott? Ska jag fläkta? Den bara sprang! Här är en massa gäss. De är alltid arga mot mig, så jag ska se om de är arga idag också. Nu går alla ifrån mig. Luktar jag äckligt eller? Luktar jag äckligt? Förlåt, jag ska inte komma hit mer. Förlåt om jag luktar lite äckligt. Det stora på golvet. Ge till ungarna Anna. Vill du titta nu vad du går så du inte går för nära. Och jag ska gå och se på en kontroll. Här är en sån här orienteringskontroll. Den använder vi på orienteringen. Om ni vet vad i orientering, vet ni vad det är. Det är en sån kontrollgrej. Så ska man stämpla dem på ett papper. Vilken är det? Sandwich. Det här har jag ätit när jag var liten. Valde ingen glass. Det är dyrt. Valde sånt tuggbart. Föda? Nej. Du köpte blommor till mig. Nej. Det här är ju jättegod. Rekommenderar. Nej, nu går vi. Rekommenderar starkt. Ska inviga den nya vasen där hemma vi köpte Ullared. Då var det en kråka som jagar mig. Nu går han ett annat håll för jag sa det. Sorry.